en stickpodd. Hej allesammans, det är december. Året är snart slut. Det är idag den 18. Vi ska prata stickning som vanligt. Och som ni kanske ser så har jag på mig någonting. Ja, jag har kläder på mig idag med. Otroligt. Den är till slut färdig, klar, användbar. Good enough. Det enda som saknas är små axelvaddar. Jag är inget stort fan av liksom allt för stora puffar. Men den här behöver verkligen det, för att det är liksom, det finns utrymme för en puff och då behöver det vara en puff, annars kommer det inte falla sådär supersnyggt från axlarna. Det går ju, men en liten puff hade varit bättre. Jag har faktiskt tagit hit ett par små strumpor som jag ska prova att stoppa in. De är tvättade, jag lovar. Men det syns inte så mycket. I det här mönstret så står det att puffen ska vara inte som 80-talet på axeln, utan ute i ärmskullen. Toppen på ärmen. Så nu börjar strumpan här och går ut hit ner. Ja, det är snyggare. Fasiken, jag får bita ihop och göra små axelvaddar helt enkelt. Axelvaddar känns lindrigt jämfört med alla andra bekymmer jag hade med den här tröjan. Ja, det är inte så mycket att argumentera om. Det är bara att göra. Och som sagt, jämfört med den bokstavliga kirurgin jag behövde göra på den här tröjan så är ju ett par axelvaddar en ganska liten insats i sammanhanget. Så ni kanske minns, det här är Gladsome Occasions. Så här ser den ut nu. Den är intagen en sån här bit i varje sida. Hur långt det nu är. Typ 3 cm i varje sida. Per stycke då. 3 cm i varje sida fram och bak. 12 cm har jag tagit in den här. Och det går från 1 cm i ärmen till ungefär bystspetsen här någonstans. Och sen drar den in så här mot midjan och slutar då på 12 cm. Och så kan det gå när man stickar lösare och lösare. Och det är ju frustrerande och någonting jag 100% borde ha kommit ihåg, eller vad man ska säga. Det är inget nytt problem, jag vet inte varför jag inte hade en enda tanke på det just den här gången. Jag har också gjort den mycket kortare och jag gjorde så att jag klippte av botten. Jag klippte av botten och har stickat på en ny resår. Från början, det var ju också en grön linje här under, mellan där kanske. Så gick ju den här, ja, som ni ser, betydligt längre ner. Så någonting kanske. Ja, ni ser ju. Jag är jätteglad att jag faktiskt tog mig tiden och klippte av den här och stickade en helt ny resår, även om det var jättetråkigt just då. Men jag tycker det var väldigt värt det. Det här är som sagt Gladsome Occasions från Linda Ivells bok. Och det är ju då ett vintagemönster. Kommer i en storlek, men mycket förslag och tips på hur man justerar och anpassar till en modern kropp, eller vad man ska säga, till dagens storlekar. Det hade funkat hur bra som helst om jag inte hade sabbat min stickfasthet. Min provlapp var på 26 maskor per decimeter. När jag mätte den färdiga tröjan sen så är jag nu någonstans på 22 kanske. Så på det stora hela så blev det ju en väldigt stor skillnad. Tyvärr, men så är det ju. Så kan det gå. Jag har här på insidan, det jag har gjort, det är att jag har sytt med symaskin. Och sen har jag helt enkelt bara klippt av det. Jag har ingenting emot att göra liksom kirurgi på min stickning. För även ett handstickat tyg är fortfarande ett stickat tyg. Det ska mycket till för saker att repa upp sig i sidled. Jag har lämnat en sömsmån på ungefär 1-1,5 cm. Här uppe har jag inte klippt någonting alls. Jag har inte ens klippt av trådarna. Utan det är bara i sidorna. I och med att det blev ändå 3 cm bred flärp. Det såg inte så bra ut när det var på
på insidan eller vad man ska säga. Så i sidorna har jag klippt av och lämnat 1 till 1,5 cm sömsmån. Jag har sytt på symaskin med en zigzagsöm och det kommer räcka jättebra. Det kommer räcka jättebra. Jag handtvättade det allra mesta och för det allra mesta. Och jag har svårt att se att den här tröjan ska leva ett så hårt liv att det stickade repar upp sig i sidled. Alltså att tråden tar sig igenom alla loopar. Genom också ett symaskinstygn för att repa upp själva tröjan. Händer det, då händer det. Då slänger jag den här tröjan för att nu är det bra. Nu är den klar. Nu är det bra. Det jag har kvar att göra är att fästa trådarna i halskanten. Men det är det. Och så ska jag väl kanske blocka den igen då, eftersom att resåren ändå är påstickad nyligen. Den är stickad i Hillesvåg, ask och sol. Väldigt trevlig upplevelse. Ja just det, Rauma Finull också, det gula. Väldigt, väldigt trevligt. Mycket bra garn. Det kommer bli flera gånger. I förra avsnittet så sa jag att jag ville spendera december på att sticka en julkofta. Och det har jag gjort. Poison Girls gör ju retroinspirerade mönster. Rockabilly. Så det är ju inte ett vintage-mönster, men det är ju inspirerat av 50-60-talet. Den koftan den är klar. Den är fäst alla trådar i intarsian. Jag har sytt på dragkedja. Jag har sytt ihop under ärmarna. Det blev jättefult för det var den här Kitchener. Så fult, fast jag gjorde som det stod. Och sen den andra provade jag själv och den blev bättre, men det är fortfarande inte helt rätt. Och jag tänker jag orkar inte bli med. Det är mina armhålor. Glo där på egen risk. Jag lägger mig till det. Den koftan, att jag inte visar upp den nu, det är för att den ligger... jag la den i blöt igår kväll tänkte jag säga, men tekniskt sett i morse när jag gick och la mig. Så den är fortfarande ganska blöt och den är ju stickad i dubbel Rauma Vams. Så den är tjock, vilket innebär att nu när den blev smacksur för 12 timmar sedan så är den fortfarande väldigt tung. Så jag vill inte härja så mycket på den med den. Men jag ska filma några klipp och lägga in över här med Rauma Vams. Jag är otroligt positivt överraskad. Det är första gången jag stickar med Rauma Vams specifikt. Jag har ju stickat mycket med Rauma men aldrig Vams. Jag förväntar mig någonting mer i stil med Rauma Fivel. Rauma Fivel som är lite torrare. Det är lite stringigare, det är lite hårdare spunnet upplever jag. Kanske jag hoppas ni ser någon slags skillnad här. Den röda är ju då Rauma Vams och den bruna är Rauma Fivel. Jag tycker man ser att Rauma Vams är luftigare, lite lösare och det är mjukare ska jag också säga. Tycker jag. Jag upplever det som liksom ja, inga problem alls. Jättemysigt, skönt för händerna att hålla i. Jättepositivt överraskad. I och med att det är lätt och luftigt i tråden så gjorde det absolut ingenting att hålla det dubbelt. Det blev fluffigt, det blev fint, maskstrukturen är liksom, den är enhetlig, det flyter ihop bra. Överlag väldigt trevlig stickupplevelse att använda Vams. Så det kommer jag definitivt göra fler gånger. Kanske inte dubbelt för det blir ju, fast det har ingenting med Vams att göra utan det är mer att dubbel Vams och en stickfasthet på 10 masker per decimeter. Det var lite kämpigt för händerna. Men det har ju som sagt inget med Vams att göra utan det är ju att det blir tjocka stickor och stora rörelser och tungt arbete. Så inget ont om Vams men det blir förmodligen bara en tråd nästa projekt med Vams. Första gången med intarsia. Över förväntan måste jag säga. I och med att det är renar. Det är renarna som är intarsia. Renar har famously tunna beniga ben. Så det var kanske inte ett helt optimalt motiv att börja med för att det är mycket enkelmaskor i brunt. Det var svårt med trådspänningen. Det ser okej ut. Det var inte en 100% toppenupplevelse i just benen och hornen som också är liksom ja. Kroppen på renarna gick jättebra. Så fort det blev liksom fler än 2 masker i rad så var det inga problem med trådspänning och det var inga problem att vrida trådarna och liksom inga hål där. Jag har fått sy ihop några hål på andra ställen där jag har varit liksom tagit en ny brun tråd och så har jag missat att vrida ihop dem maskan före. Ja.
Det var en upplevelse, det var en learning curve. Men det är bra, den är fin, det är inga hål, inga synbara, uppenbara stora problem. Kul att ha provat, jag är inte rädd längre. Nice. Så den ska jag ha på julafton, tänker jag. Jag sa ju att jag skulle sticka den i december, men i ärlighetens namn så la jag upp den ganska omgående efter att jag hade spelat in det förra avsnittet. Så att jag stickade den från mitten av november. Och sen var den färdigstickad första veckan i december. Och sen har jag liksom väntat på att posten ska komma med en dragkedja. Och på att den ska blockas. Och framförallt fästa trådar, det är det jag har väntat mest på. Men nu är den klar, helt färdig. 18 december tog typ en månad. Sen tänker jag visa upp värsta västen. Det här vintage-projektet som jag håller på med. Och som det kommer film, det kommer egen video på det, jag lovar. Men jag tänkte jag skulle ge er en liten tjuvkik. Det här är bakstycket. Jag har repat upp det en gång och jag kommer repa upp det igen. Det är nämligen så att precis som med den här, precis som med Gladsome Occasions, så har min provlapp ljugit för mig, eller mitt handlag. Resåren är stickad på 3 mm. Jag tycker den är väldigt snygg, om jag får säga det själv. Den är ganska tight, den är ganska prydlig. Men har bra stretch. Sen hade jag, enligt min provlapp, bytt till stickor 3,5 mm. Vilket även är vad jag stickade den här på. Min provlapp fick jag 26 masker på. Det var det jag bestämde mig för att köra. På 3,5 mm. Den här har jag stickat på 3,5 mm. Provlappen sa 26 masker. Tröjan blev enorm. Man kan ju tro att mina kugghjul kanske skulle... Okej, vänta, du har precis stickat en tröja på de här stickorna som blev för stor, trots att provlappen sa 26 masker. Om jag då gör en provlapp på 26 masker på samma stickor, undrar om den också blir för stor. Det blev den, den blev så stor. Jag var på full bredd, målbredden, redan efter 2 ökningar i sidorna. Det ska inte vara så. Så jag har repat upp ner till resåren. Och så har jag börjat om på 3,25. Fortfarande för stort. Så jag ska repa upp den här ner till resåren igen. Men den här gången var jag smart och började på framstycket. Samma här, resåren stickad på 3 mm. Men jag tänkte innan jag repar upp den så kan jag lika gärna fortsätta på framstycket fortsätta med 3 mm och se om det faktiskt funkar, eller om jag ska byta till, gud förbjude, 2,75 till och med. Sticka kroppen på mindre resår, helt ologiskt, men absolut. Men det blir faktiskt bra på 3 mm. Så tror det eller ej, resåren är stickad på 3 mm, kroppen är stickad på 3 mm och jag är förbryllad, för normalt sett så ska man ju gå ner i resår. Men jag tycker det är, som sagt, den är tight, den är prydlig, ser tjusig ut, men stretchar bra. Det här är ett fall av det fungerar och jag tänker inte ifrågasätta varför. Det funkar, jag behöver inte förstå. Framstycket stormar på. Jag har gjort 4 eller 5 ökningar i sidan. Så jag har några kvar. Jag har tänkt att jag ska göra slut på det här nystanet. Och sen pausa det och jobba bakstycket. Och i ärlighetens namn kanske börja sy ihop innan det är helt färdigstickat. Bara så att jag kan prova kroppen och se så att vi är rätt ute. Så att vi inte har återigen en situation där jag behöver klippa av och sy ihop och sticka om och sticka på. Jag tror inte jag klarar det mentalt. Jag har köpt sånt här Swedish tracing paper. Non-woven. Inte plastvarianten utan 100% viskos och svensktillverkad. Det tyckte jag var great. Det här kastar vi pengar på. Det är ju så trevligt för att det är ju då viskos. Det går att lägga över mönstret, pappersmönstret. Det ligger relativt still. Man kan rita av uppifrån liksom, eller vad man ska säga. Och det går att provsy i, vilket är tacksamt när man ofta behöver göra ändringar. Så det jag har gjort nu är ritat av ett par byxor från slutet av 40-talet. En underklänning från Charm Patterns och en blus som heter Marlene. Ja, Marlene. Också från Charm. Och jag tänker visa, ja just det, en pyjamas också. En jättegullig pyjamas, en reproduktion från insert år. Jag måste dubbelkolla. Pyjamasen har jag faktiskt inte, där har jag bara pappersmönstret för att det är en pyjamas med mycket rörelsevind så att jag tänker att det kommer gå så bra utan en mocka. Och ni ska få se tygerna. Jag tänker börja med pyjamasen. Här är då en ärm
Det ska bli en puffärm, rynkad ärm. Och som ni ser av storleken på den här, det är anledningen till att jag inte behöver göra en mockup, tänker jag. Den behöver bara vara tillräckligt stor. Och det tror jag att den är. Jag tror det är lugnt. Och här är då ett halva bakstycke. Som sagt, det finns ingen anledning att plåga mig igenom en mockup för någonting som ska passa väldigt löst och rynkigt. Och den pyjamasen tänker jag göra i det här härliga. Det är en viskos tvill. Jag har 4,5 meter. Jag hade köpt en flanell från Olssons Tyger. Men som vanligt när man handlar i deras webbshop så får man ett fint mail. Hej, vi har inte tillräckligt av det du beställde. Fast det gick jättebra att beställa. Det stod att det var 4,6 meter kvar, jag behöver 4,5. Jag tänkte att jag tar 4,6 och så får man ett mail. Hej, vi har 4,2. Går det bra eller? Absolut. Vem bryr sig? Jag sa ja, för jag tänkte jag löser det. Det kanske blir pyjamas shorts om det skulle vara så lite tyg. Jag tror inte att jag kommer behöva 4,5 meter för att det är så mycket vidare bredd än vad mönstret anger. Så det hade gått jättebra med 4,2. Så jag sa till Olsson så att absolut, vi kör. Och så får jag det här tyget och det är fint. Det är en mjuk bomullsflanell, men det är tjockt. Och som ni ser på mönsterbilden som jag förhoppningsvis har lyckats lägga in så är det ganska mycket rynkor. Och jag tror inte att det kommer inte vara bekvämt och det kommer inte se bra ut. Det här tyget hade jag egentligen lagt ut i försäljning, men jag ryckte faktiskt tillbaka det. Det är ju lite pyjamasigt om man får säga så. Och det är också mycket tynnre och lättare att rynka. Jag tror att det kommer bli great. Mina största problem när det gäller att sy byxor, jag vet att det är en liksom pain point för många. Att det är svårt att passa in. Man har, alltså ett underrede är ju generellt ganska kurvigt. Alltså benen är runda. Bakdelen är, även om man har en platt rumpa så är det fortfarande liksom en rumpa. Grenen är en kurva, höften är en kurva, den övre höften är en kurva. Och så, alltså, det är lite bökigt att passa in byxor. Mitt största problem är att min grenlängd är... Jag vet inte om jag har Sveriges längsta höfter eller vad det är, men min grenlängd är liksom absurd. Det är svårt för mig att köpa byxor som ska sitta i midjan för att den klyver mig. Jag tänker inte visualisera någon mer för er, men det är inte så bekvämt. Men det är ändå generellt en ganska enkel lösning. Jag måste bara komma ihåg att göra det och klura ut hur mycket jag ska göra. Så jag tänker nu prova top down center out för att passa de här byxorna. För det är också ett mönster som kommer i 28 inch midja. Och jag är någonstans 30-31. Så att jag måste ändå göra dem större. Och då tänker jag, varför inte prova top down center out? Man lägger ju till ingenting i grenen, ingenting i innerbensömmen. Men däremot på höjden i midjan och ut mot sidsömmen lägger du på 5-20 cm typ. Och passar då in så att midjan är rak och grenen är mitt fram där den ska vara. Och sen jobbar man liksom utåt och neråt och så passar in uppifrån och ner så mycket eller lite som man behöver. Återigen, det här är ju jättebra att göra i non-woven viskos mönsterpapper för att som sagt det går att nåla i, det går att sy i. Även om det skrynklar så fastnar det inte, du kan liksom stryka det. Det är som ett riktigt dåligt tyg. Det går inte sönder på samma sätt som papper gör om man nålar för mycket eller råkar dra i det, alltså sådana saker. Så det ska bli jättekul att prova. Jag har som sagt ritat av det i non-woven och jag håller faktiskt på att filma det för jag tänker att det kanske kan bli en projektvlogg av något slag. Då har jag till de här byxorna köpt från Korps. Jag håller på med historiskt återskapande, om man kan säga det när man gör det så sällan som jag gör det. Men jag har köpt från Korps ett fint linnetyg. Det är deras lyxiga linnetyg. Det är tvättat, det är färgat, det är jämnt och fint vävt. Jag har gjort en 1700-talskjol i deras linne förr och linnesärkar, alltså underkläder till medeltidskläder. Och jag är väldigt förtjust i deras linne. Förmodligen i Sverige den mest prisvärda färgade linnesleverantören. Och väldigt fint färgat linne dessutom. Så min plan är att det ska bli de här byxorna från sent 40-tal. Det är ju liksom linnebyxor så det är ju ingen tidspress på det. Det är ju liksom inte bråttom, mer än att jag är väldigt taggad på att sy ett par byxor. Och det är ju en anledning så bra som någon, tänker jag. Och planen är, om linnebyxorna känns liksom häckes, jag vill ha
fler såna här byxor. Så har jag också från Gårda Textil på deras, det här var inte på rea, jag köpte annat på rea och så bara råkar de här följa med. Oops. Men det är ull, det är tunn ull, kostymull, väldigt, alltså jättefin kvalitet. Det är otroligt trevligt. Jag minns inte om det stod byxull eller kostymull, men det är i alla fall mörkt, om det inte är svart till och med. Det kan vara svart med gröna rutor och blåa streck. Och det tänker jag, om de här linnebyxorna blir super så kanske det blir i dem också. Alternativt att de här rutiga blir typ slacks, kanske någon slags lösare cigarettbyxa. Jag har inte bestämt mig riktigt än. Kanske något lite mer 50-tal fritidsbyxa än 40-tal vida byxor. Jag tänker att det är ju ingen stretch i det här, mer än vad det är stretch liksom i twill och ull generellt. Men det är absolut inte liksom, det är inte elastan i det. Det är inte stretchigt på det viset. Så det måste ju ändå finnas någon slags rörelsevidd, tänker jag. Alltså jag sitter ju ganska mycket. Jag sitter vid datorn, jag sitter och stickar. Jag sitter när jag umgås med mina vänner. Sådana saker. Så för min del så, det känns som att det är tråkigt om jag syr på tajta byxor och så sitter jag i 2 veckor i de här och sen har jag liksom permanenta skinkavtryck för att de har gått ut sig i bak liksom. Så det kommer vara lite lösare ben, lite lösare vidd oavsett. Men jag vet inte om jag vill ha dem så vida som jag hoppas att linnebyxorna kommer vara. Underklänningen har jag köpt. Det här är Habotai-sidan. Det är mums. Det har åkt tvättmaskin precis, 30 grader handtvätt. Så det är inte struket, men det känns inte som att det gör så mycket för att det är mums. Jag hade kunnat linda in mig i det här och levt så resten av mitt liv. Fy fasiken vad mysigt det är. Det var också skönt att se. Som sagt, det här har åkt tvättmaskin, 30 grader fintvätt. Och det har alltså knappt fransat upp sig. Då behöver jag inte vara allt för nervös och svettig med liksom hur jag avslutar mina sömmar. Det här ska ju som sagt bli en underklänning så att det kommer ju ändå vara lite vardagsbruk. Det kommer vara lite slitage på den. Det är bra att den tål att åka tvättmaskin. Även om det bara var 30 grader liksom fin eller handtvätt. Jag tror jag tog handtvätt. Ja, det är inte så mycket mer att säga om det här. Men att det ska bli en underklänning. Det är inte så jättemycket. Det är ju sydda kupor. Den är liksom inte tight. Men den är ändå skräddad upp till. Och sen faller det ju med på skrodd i kjolen. Sen har vi... Gud, jag har köpt det här sidonet på internet. Vilket har lett till att färgen på underklänningen, den blev bra. Det är liksom beige. Precis som jag ville ha det. Sen köpte jag någonting som hette ljus aqua. Det här är bomullsiden. Det är 70% bomull och 30% siden. Och den såg ut att vara så, någon slags ljus aqua. Ja, aqua. Någon slags ljusblåish. Och det som kom, det var det här. Och jag kan säga på en gång att det ser bättre ut där, i den där displayen, än vad det gör i verkliga livet. För den här är någonstans mellan mint och ärtgrön i verkliga livet. Och jag vet inte om jag älskar det, eller om jag hatar det, eller om det liksom är, det funkar. Det är en av färgerna på min färgpalett som jag ska passa i. Väldigt lös ska här. Om man tror på färgpaletter och årstider och sådana saker. Kom gärna med åsikter. För jag vet genuint inte vad jag ska tycka om den här. Men jag känner någonstans att nu har jag det här tyget. Någonting lär det ju bli. Och det är ett väldigt trevligt tyg. Även om inte färgen kanske är helt perfekt, helt optimal. Så jag tänker att jag ska göra en Marlene blus i det här. Det är en 40-tals skjorta blus. Jag har klippt ut mönstret i non-woven där också. Ska göra en liksom riktig mock-up. Men sen tänker jag att det kanske får bli något mellansteg. En bärbar mock-up. För som sagt, någonting ska det ju bli. Om jag syr en snygg blus i det här tyget så kanske någon på loppis blir glad av det i värsta fall. Om det är så att jag tar på mig den och hatar hur det ser ut och vantrivs. Ja, det blir spännande. Tyget jag tänker sy en riktig Marlene i. Riktig. Det är det här. Det kommer från Påsgrå. De är ett företag, det har väl kopplingar till Textilhögskolan i Borås. Är det så det heter? De åker till Italien och köper överblivet tyg från diverse modedesigner, deadstock, sådana saker. Så att det dels inte ska gå i soporna helt i onödan.
Och dels så är det ju väldigt trevligt för oss konsumenter att kunna köpa tyg som vi inte hade haft råd att köpa om det inte var överblivet från en designer återförsäljare. Så det här är en 1,5 meter gånger 1,5 meter. Och det är... ja, det är ljuvligt. Det är rutigt som ni ser, ljusblått. Det är en blandning av ull, lin och siden. Det är delicious. Jag lekte med tanken på att göra byxor av det här också, men jag har liksom 2 andra rutiga tyger som också ligger och ska bli byxor. Hur många rutiga byxor behöver en människa? Alla. Men det betyder inte att det är rimligt. Så min tanke är att det här ska få bli en blus. Kanske också... Ja... Nej, jag ångrar mig. Det känns jätteläskigt att klippa i det här fina, men samtidigt så... Jag vet inte, så här va. Jag har ett ganska substantiellt tyglager, värre än mitt garnlager. För jag har en förmåga att köpa ett tyg som är fint. Det här ska jag göra något fint av. Har kanske inget mönster direkt, och så blir det liggandes. Och jag väntar på det perfekta mönstret. Och så hittar jag det perfekta mönstret efter hur lång tid det nu är. Och då är det ibland som att jag har vuxit ur tyget lite grann. För ett tyg jag köpte för 3 år sedan kanske inte alls är lika mycket i min smak idag. Då hamnar man helt plötsligt i ett läge att antingen gör jag den här grejen i ett tyg jag inte längre tycker är helt 100 och kanske inte tycker att grejen är helt 100. Eller så lägger jag det i förrådet och köper nytt tyg som jag vill göra det här mönstret i på riktigt, eller vad man ska säga. Så byggs lagret sakta men säkert på. För grejen är ju lite att det är inte så kul att göra saker. Det är inte kul att sy saker och det är inte kul att sticka i saker i ett material som man inte tycker om. Därav att lagret växer. Och det är lite synd. Jag tror att jag kanske måste börja tänka mindre på att hitta helt rätt mönster och kanske mer bara göra en grej av saker. Därför, trots att jag är skitskraj och klippa i det här dyra och jättefina one of a kind tyget som jag inte kan få tag på mer av. Det känns jätteläskigt. Men lösningen är ju inte att låta det ligga i ett skåp och ruttna bort heller. Tills den dagen jag inte vill ha ett ljusblå skjorta längre. Det är ju liksom inte heller, det är ju helt poänglöst att ha det som hyllvärmare. Det är ju bättre att göra någonting av det och sen, ja, blev det dåligt, ja, men då har jag i alla fall lärt mig någonting, hoppas jag, till nästa gång. Det är ju snart slut på året. Min plan nu är att göra en årssammanfattning över det som har blivit stickat och sytt. Ett hejdå 2025, halloj 2026. Kanske inte plan fast ändå plan, kanske lite regler kring. Jag vill inte kalla det en riktig stashbusting för att jag känner mig själv. Och jag blir lite grinig när någon annan försöker säga till mig vad jag ska göra med mina pengar, även om det är jag själv som säger till mig vad jag ska göra med mina pengar. Då blir jag lite så kanske inte hårda regler men ändå någon slags liksom. Så det tänker jag ska bli nästa video. Det kommer förmodligen kring årsskiftet, kanske snarare än om en hel månad. Och så kör vi en vanlig podd som vanligt i januari. Och förhoppningsvis så ses vi då. Nu är gubben på väg hem så jag ska avrunda det här. Jag säger tack för titeln. Vi ses nästa år. Gud. Kommer fira den 27. Men för er som det är lite viktigare för, jag hoppas att det blir precis så bra som ni vill ha det och att ni är snälla mot er själva om det inte blir det. Hejdå!